vi ska gå vidare till Skanska och Anders Danielsson som är med oss. Varmt välkommen ska vi säga. Innan vi kommer in på väder och vind, kan du sammanfatta rapporten och kvartalet som ligger bakom oss? Ja, det är ett starkt kvartal. Vi levererar en väldigt bra lönsamhet i vår byggverksamhet. Det ligger på en rörelsemarginal på 4,3% som är över våra målsättningar, både i enskilda kvartalet och rullande 12 månader. Sen har vi en rekordstark orderingång i kvartalet och vi har ändå som har gett oss en orderstock som är närmare 300 miljarder och det är på rekordnivå. Så väldigt bra leverans överlag i byggverksamheten. I vår bostadsutveckling där fortsätter vi leverera starka resultat i Centraleuropa. Den nordiska marknaden är ju hårdare drabbad av en svag marknad, svag efterfrågan. Och det kommer att krävas att konsumenternas förtroende kommer tillbaka för det finns ett underliggande behov av bostäder. Och i den kommersiella fastighetsutvecklingen så ser vi en bra aktivitet i Centraleuropa och Norden. Däremot så i USA så ser vi en fortsatt tvekan hos investerare. Vi har färdigställda fastigheter och vi som har en bra uthyrningsgrad på snittet i 77%, så vi har positivt kassaflöde. Men på grund av då det som händer i omvärlden och att den långa 10-årsräntan har gått upp i USA så har vi tagit nedskrivningar av värden då i amerikanska fastigheter, ett antal som inte är kassaflödespåverkande och fastigheterna står ju kvar och har en bra uthyrningsgrad. Vår fastighetsförvaltning slutligen i Sverige, den är ju stabil verksamhet eller en stabil lönsamhet också. Vi har tittat på andra byggrapporter och liksom nosat på någon slags vändning för humöret i Sverige och Norden. Du låter lite dämpad och avvaktande inom det området för egen del. Tolkar jag det rätt och kan du hjälpa mig att spana efter den här vändningen lite grann? Ja, vi ser det vi har sett är att bostäder, vår bostadsutveckling tror vi på en fortsatt svag marknad de närmsta 12 månaderna. Däremot så har vi skruvat upp våra marknadsutsikter för övrigt husbyggande både i Sverige och i Finland där vi går från en svag till en stabil marknad och det beror ju på att vi ser en ökad efterfrågan av mer social infrastruktur som skolor, sjukhus, äldreboende. Vi ser datacenter ökar. Vi har sett en stark efterfrågan i USA. Vi ser att det kommer även i de europeiska länderna där vi är verksamma. Och vi ser också ökade investeringar i försvar i hela Europa. Och det har gjort att vi har lyckats reallokera våra resurser till segment som är mer stabila och där det finns en högre efterfrågan. Ja, intressant. Jag har lärt mig att jag ska titta på fastighetsbolagen samtidigt som jag tittar på den amerikanska räntekurvan. Men jag ska alltså titta på Skanska också, apropå de här nedskrivningarna. Kan du expandera lite mer på det ämnet? Ja, de här nedskrivningarna som vi tar i kvartalet, det är ett fåtal amerikanska färdigställda kommersiella projekt som vi har i portföljen. Det är en väldigt, väldigt fin portfölj vi har och som har en bra uthyrningsgrad. De ligger i väldigt attraktiva lägen. Men just det som har hänt nu under våren och efter att konflikten i Mellanöstern startade så har det gjort att den långa 10-årsräntan i USA har gått upp kraftigt och låg ju häromdagen på 4,6% och den var ju strax under 4 tidigare i år. Så att det har ju hänt mycket på den sidan. Det sätter press på värden för kommersiella fastigheter överlag. Och vi har ju då gått igenom, det gör vi varje kvartal och sett att vi behöver ta den här nedskrivningen som återigen då påverkar inte kassaflödet utan vi har våra fastigheter står kvar. För några år sedan så var ju Commercial Property Development största vinstmotorn i koncernen, även om det kanske delvis berodde på att vissa andra divisioner underpresterade under den tiden. Och sen har man gått in i den här permavintern som ju då
lyckligtvis har sammanfallit med att alla andra delar av byggrörelsen i synnerhet har gått så mycket bättre i Skanska. Men finns det liksom någon slags vår någonstans längre in i framtiden för commercial property, eller ska vi se det där som en affär man hade som tjänade bra under några år och sen liksom i framtiden kommer det inte att vara någonting därifrån? Nej, jag tror det senare år på en fortsatt kommersiell fastighetsutveckling för både i Europa och i USA. Och jag har ju också sett en ökad aktivitet framförallt i Centraleuropa och i Norden, där vi har sålt väldigt många fastigheter under en tid, och vi har också startat nya kontor och nya kommersiella fastigheter. Så att det är en bättre marknadsförutsättningar i Centraleuropa och i Norden. Och just nu har vi färdigställda kontor i USA, och marknadsförutsättningar är ju att vi har inte startat några nya projekt, utan vi startar i projekt där vi ser att vi har en efterfrågan och vi har en marknadsförutsättningen tillåter det. Ni tar ju väldigt mycket order till datacenter i USA. Hur priskänsliga, eller snarare opriskänsliga, är den typen av kunder i den här boomen som råder nu? Eller annorlunda uttryckt, hur ser lönsamheten ut i de här kontrakten? Ja, vi har byggt datacenter under decennier i USA, och vi har bra relationer med kunder. Och för våra kunder är det viktigt att pålitlighet, tiden är viktig, time to market så att säga, och det är någonting de efterfrågar, och vi har ett stort förtroende för att vi har kunnat visa under många år att vi kan leverera på tid, på budget, och vi är förutsägbara så att säga. De kan lita på det, och det betyder mer än just själva prislappen. Med det säger vi stort tack till Anders Danielsson och grattis.